Så där jag var, skulle äta middag, eller ja, äta middag och hade färdig mat, eller färdig mat utan tillagad mat i kylen då, så skulle inte ställa mig och laga mat. Min fru som är jättegod kycklinggryta, men tyvärr då så hade riset tagit slut, och det var väl på mig egentligen, ska vara helt upp, helt transparenta och erkänna, det var på mig att riset var slut. Koka upp ris kan ta oss där en 15-20 minuter och är inte jätteroligt. Så jag tog det mogna beslutet att agera efter situationen och anpassa mig till situationen. Så jag satte mig i bilen och åkte till McDonald's. Helt enkelt. Och så frågade min gravida fru som ska föda här om några veckor, som man har förhoppningar ska ha såna här cravings som man hör så mycket om. Nej, inte det. Hon var inte sugen, så då får man sätta sig med sitt feta skamsna arsle och åka själv. Och jag är ju rutinerad i frågan, ska man veta. Så jag satt på både min och sitsen bredvid stolsvärme. Och då tänker ni, vad smart Josef att du värmer upp även sätet bredvid så du kan ställa den varma maten där på. Mm, precis, men tänk ett steg längre. Tänk Josef i det här fallet. Som jag säger, jag är rutinerad, jag kan anpassa mig. Jag tog med en kylväska. Jag vet inte hur mycket den syns i bild där, men ni ser. Och för kylväska, givetvis håller de kylan, men man kan även säga att de håller temperaturen. Och det vill säga att de även håller värmen. Så nu står den här på stjärtvärmen som jag känner på min egen, som den startar samtidigt. Har redan satt igång, varmt. Värmer upp lite här under till, kylväskan som togs då inifrån, så den i sig har ju rumstemperatur. Och stoppar jag ner skesbörjan där. När jag har dem. Och då är det ju så att när jag kommer hem så håller ju de, har ju de hållit temperaturen mycket bättre än vad de hade gjort om jag liksom bara helt utan stjärtvärme och utan kylväska tagit med dem. Så det är ju lite, nej men det handlar om att lära sig livets regler och spela efter dem, anpassa sig till, se de hack man kan göra och helt enkelt nyttja dem fullt ut. Det är nästan lättast att ska vi här stora med saker. Tasty skicken. Nej. Jag ska ha den här unicorn freak shake. Den här long arm Rob tipsat om nu länge. Och så vill jag även ha, jag beställer inte utan nu tänker jag högt. Tänker jag högt och gör en viral YouTube-succé. Alltså det är ju ändå så att den här videon, det kommer vara över 1000 människor som har tittat, under över 1000 visningar. Och jag tror även 1000 människor som har sett den här videon då. Så ni får ju tänka ändå på att det är inte jag som ska sitta här och skämmas över att jag filmar mig själv när jag ska köpa skesbörjare, utan det är ni som ska skämmas som tittar på det. Super free quake skesbörjars. Sen här ska vi se, chicken burger nacho salsa. Kom ihåg det, säg det 5 gånger baklänges. Salsa burger, skesburger, chicken salsa, unicorn freak shake. Mm, det är väl det vi vill ha egentligen. Det är väl dumt att jag kommer inte vara någon sån här dödsmonsterbeställning. Kommer bara, oh my god, vad har jag ätit? 20 000 kalorier. Det kommer bara, va? Köpte du inte mer? Men jag vill stilla mitt söt, eller jag är inte sötsung, jag är bara hungrig. Hungrig och väldigt sugen. Sugen framförallt. Ska inte ljuga. Men jag går väl på det. Och så får vi se om jag får feeling. Väl, liksom, man vet ju inte. Hejsan, jag skulle vilja ha en chicken burger salsa. Vill jag nacho salsa nu? Vill jag inte gå? Förlåt. Chicken burger nacho salsa. Ta 2 stycken dubbelskes. Ta en sån här unicorn freak shake. Ta chicken nugget, 6 stycken. Vad dipsås det är? Söt sur. Något mer? Nej, det är bra. Ta 2 sötsura till den. En extra sats, någonting mer? Nej, det är bra så. Då är du välkommen. Sådär, skesen är på plats i skylväskan. Skylväskan. Och milkshaken, givetvis så tar man milkshaken separat och ställer jämte, alltså utanför skylväskan. För annars, även om man vill att en milkshaken ska svalna lite för att den är lite för easy, som jag kan tycka ibland, så drar ju fortfarande den ner temperaturen för cheeseburgarna. Så den får man ju ha för sig själv då, för att få så varma
cheeseburgare som möjligt. 2021 kanske det ska bli året vi säger cheeseburgare. Eller ostburgare för den delen. För det måste vara nästan lika. Alltså det är ju mer rätt egentligen. Oj, nu drar jag ner fel. Jag drar ner. Jag måste dra ner andra. Min stolvärme har gått i taket kan jag säga. Alldeles varm. Men nu ska jag hem och titta på The Office. Amerikanska versionen för alla sofistikerade människor som kollar på brittiska eller amerikanska. Det är stockholmare som säger så. Och det ska jag säga till er att jag tittade på The Office långt före det var en grej. För att vi hade nämligen Comedy Central. Och det gick på tv. Så de första liksom Office-avsnitten jag såg var ju inte att jag såg dem live då, alltså, eller live när de gick på tv, utan det var ju då inspelat på band de första. Så det var så pass länge sedan. Så såg man det här skratta och sen så började man följa den här serien på tv och även spelade in avsnitt för att kunna titta på igen för att det var så hysteriskt kul. Och när man då hade sett sönder den amerikanska eller den brittiska versionen som då var betydligt kortare. Jag tror bara 4 säsonger och dessutom ganska korta säsonger. Det blir liksom när man tittar på Pange Bygge som jag har sett alla avsnitt miljontal gånger. 40 Towers för er sofistikerade utländsktalande människor som kan språket engelska. Så nej, jag ska titta på den amerikanska versionen. För där har ju inte jag tjatat och slitit sönder varje avsnitt så mycket. Och jag tycker dessutom att den är väldigt, väldigt rolig. Och jag skrattar gott varje gång. Cheeseburger.